Jag ska nu fortsätta med att gå igenom repetitionsuppgifterna inför provet då i algebra. Och jag ska fortsätta då med ekvationssystem. Så den här 4a, då har vi första ekvationssystemet 2x plus y är minus 9. Sen har vi den andra ekvationen är 5x plus 2y är lika med 0. Och den finns det ju lite olika metoder för att lösa. Jag skulle nog säga att substitutionsmetoden är lämpligast i det här fallet. Och i det här fallet kan man både lösa ut x och y. Men om vi tittar här då på den här så kan vi lösa ut y. Vi har två ekvationer. Om vi löser ut y ur ekvation 1. Ekvation 1 säger att 2x plus y är lika med minus 9. Och då så kan vi lösa ut y här genom att dra bort 2x på båda leden. Nu så ser vi att y är lika med minus 9 minus 2x. Och då kan vi sätta in det här i ekvation 2. Då kommer vi få 5x plus 2. Men nu så vet vi att y är minus 9 minus 2x. Då ersätter vi det här y här med minus 9 minus 2x. Och det här är lika med 0. Och då ser vi att vi får 5x. Sen har vi en parentes. Den ska multipliceras med allting inuti parentesen. Då får vi 2 gånger minus 9, det är minus 18. Sen får vi 2 gånger minus 2x, det är minus 4x. Och sen har vi 0 då. Då ser vi här har vi 5x, där har vi 4x. Då får vi x sammanlagt där. Minus 18 är 0. Och då vet vi att x är lika med 18. Och nu har vi löst ut y, så nu kan vi använda det här uttrycket för att beräkna y. Då har vi att y är minus 9 minus 2 gånger x. Och nu var x då, x var ju 18. Så då får vi minus 9 minus 36, alltså minus 45. Så då får vi att x är 18 och y är lika med minus 45. Ett annat sätt att göra det här på, det är att använda additionsmetoden. Så vi kan också använda additionsmetoden. Problemet i det här fallet är ju att här har vi y och här har vi minus 2y. Så att det man behöver göra då, det är att få en 2 här och sen byta tecken. Men om vi gör en sak i taget så gör vi först att vi tar den här gånger 2. Då kommer vi att få 2 gånger 2x plus 2 gånger y är lika med minus 9 gånger 2. Och den här ser likadan ut som förut. Och det där är 0. Då så har vi 4x plus 2y är minus 18. Och sen har vi att 5x plus 2y är 0. Nu ser vi att vi har 2y där och vi har 2y där. Det vi kan göra nu det är att ändra tecken på allting i den här ekvationen. Man kan också säga att man multiplicerar med minus 1. Man får göra vad som helst bara man är likadant i båda leden. Så vi tar och ändrar tecken överallt i den här ekvationen. Då får vi minus 4x. Vi får minus 2y och det här är 18. Nu kan vi lägga ihop det här för då försvinner y. Då får vi x är lika med 18 plus 0, alltså x är lika med 18. Och sen kan vi bestämma y, till exempel genom att sätta in den där. 5x plus 2 gånger 18 är lika med 0. Och då så ser vi att... Nej, nu skriver jag fel här. Jag skulle skriva 5x 5 gånger 18 plus 2y, för det är ju y vi ska reda på, är 0. Då ser vi här att okej,
Då har vi 5 gånger 18. 5 gånger 9 är 45, då måste 5 gånger 18 vara 90. 90 plus 2y är lika med 0. Och man kan skriva det här som 2y plus 90 är lika med 0. Och då måste 2y vara minus 90. Och då måste y vara minus 45. Och då får vi att x är 18 och y är minus 45. Och det blev exakt samma svar som vi hade i den förra uppgiften. Men här gjorde vi med substitutions och här gjorde vi med additions. Men jag skulle säga att här är substitutionsmetoden lättare att använda. För att det är ganska lätt att lösa ut en av de här variablerna. Här skulle vi också kunna lösa ut y ur den här. Det hade också funkat. Då hade vi fått bråk, men det hade inte varit så mycket svårare. Då ska vi titta på nästa. Jag tror det också var ett ekvationssystem. Ja, det var det. Då hade vi att 4b, då hade vi, du står b på båda här, men på den ena ska det vara ett a. Då ändrar jag det. Då har vi 2x plus y är lika med 5. 3x minus 2y är lika med 4. Och här är additionsmetoden definitivt bäst. Vi ser att här har vi minus 2y, här har vi y. Så att om vi multiplicerar allting i den här med 2, då kommer vi få 2y där. Då kommer vi få 4x plus 2y är 10. Allt multipliceras med 2 här. Sen har vi 3x minus 2y som är 4. Och sen lägger vi ihop det här. Y:na försvinner, det blir 0. Då har vi att 7x är lika med 14. Och då har vi att x är lika med 2. Och sen kan vi bestämma y. Och det kan vi göra ur det ursprungliga ekvationssystemet. Alltså härifrån. Om vi tittar på det ursprungliga ekvationssystemet så står det 2x plus y är 5. Så då kan vi faktiskt bestämma y ur det här och det är det lättaste. Så. Sätter vi in här, x var 2. Då blir det 2 gånger 2 plus y är 5. Då blir y lika med 1. Och då får vi att x var 2 och y var lika med 1. Och då ser vi att det här är en lösning då till ekvationssystemet. Och man kan också testa här, ja men stämmer det här? Ja, skulle vi sätta in x som 2 här, då skulle vi få 4. Och y som 1, då skulle vi få 4 plus 1 som är 5. Skulle vi sätta in x här som 2 skulle vi få 6. Och y som 1, då fick vi 6 minus 2, som mycket riktigt är 4. Då ska vi fortsätta här. Då ska vi förenkla det här uttrycket. Och här har vi x plus 2 gånger x minus 5 plus x gånger x minus 2. Det vi behöver använda nu, det är parentesmultiplikation. Och då så ser vi att x ska multipliceras med x. Sen ska x multipliceras med 5. Och i nästa steg, då ska vi titta på den andra termen i parentesen. Så att den andra termen, det är 2. 2 ska multipliceras med x och 2 ska multipliceras med minus 5. Och här så ska vi multiplicera in x på båda. Då kommer vi att få x gånger x. Och sen har vi x gånger minus 5, det är minus 5, plus 2x minus 10. Sen har vi x gånger x som är x i kvadrat. 2x gånger minus 2x, det är minus 2x. Då ska vi se x i kvadrat, minus 5x plus 2x, minus 10 plus x minus 2. Då ser vi att 2x här, minus 2x där, de tar ut varandra. Vi har en x kvadrat där och en x kvadrat där. Då får vi 2x i kvadrat. Sen har vi minus 5x och sen har vi minus 10 till slut. Så att det här blir alltså då det förenklade svaret. Då ska vi se. Sen ska vi beräkna värdet för uttrycket när x är lika med 1. Men jag bryter där och fortsätter i en annan inspelning.